Hej allihopa! Jag är jätteglad att jag ska få presentera Axel Danielsson och han och Maximilian van Aerterücks film And the King Said What a Fantastic Machine. Axel Danielsson är en person som jag har känt i över 20 år. Vi har gått på samma regiutbildning i Göteborg på Akademi Valand Film som den heter idag. På Göteborgs universitet. När jag och Axel gick där, då hette den Filmhögskolan. Det är en treårig regiutbildning där man läser både dokumentär och fiktion. Och Axel, han examinerades ett par år efter jag hade gått ut skolan. Men vi lärde känna oss lite innan det och det var nämligen när jag jobbade min debutlångfilm. Då var Axel med och tog ljud och hjälpte mig med vissa tekniska saker. Och redan under de här första mötena så fick jag en känsla av en person som har en väldig öppenhet, en lekfullhet, en person som alltid ger energi i alla olika lägen. Och senare när Axel hade slutat skolan, då började vi också jobba tillsammans på Plattformproduktion som är det produktionsbolaget som bland annat har producerat Triangle of Sadness. Plattformproduktion har funnits i 20 år, eller 21 år i år. Och vi har producerat flera av Axels filmer. Och en av de filmerna som jag tänkte jag skulle berätta lite om, det är en film som heter Hopptornet. För den säger någonting om Axels intelligenta approach till hans filmskapande. Premissen för Hopptornet är att Axel och Maximilian bjöd in människor som aldrig hade hoppat från tians hopptorn. Och frågade dem, vill ni utmana er rädsla och gå upp framför kamerorna och facea det här dilemmat att antingen hoppa eller att ta the walk of shame och klättra ner igen. Och det fina med den här filmen är att det är så väldigt mycket olika typer av människor som är. Det är en 70-årig kvinna, det är tonårskillar, unga män, det är en liten flicka och så vidare. Och den jämför och beskriver likheterna i det att vara människa i det existentiella och att stå inför detta, att utmana sig sitt mod. En väldigt, väldigt fin film som jag vill rekommendera för er att ni ska kolla på. Om ni inte redan har gjort det. Den har ju fått ganska mycket uppmärksamhet. Filmen som ni ska prata om ikväll, som jag tycker är en jätteviktig film, ska inte jag lyfta så jättemycket eftersom jag är jävig. Jag jobbar tillsammans med Axel. Och därför så har jag plockat ut några citat från de största recensionerna i världen, alltså de största tidningarna som har de viktigaste filmrecensionerna. För i januari i år så hade nämligen A Fantastic Machine premiär på Sundance-festivalen i USA. Sundance-festivalen är den absolut viktigaste festivalen för nordamerikaner och det är en film som även alla européer vill ha premiär på sina filmer. Och det blev en väldigt fin visning vad jag har förstått på den här Sundance-festivalen. Inte minst om man läste recensionerna efteråt. Jag ska läsa snabbt ur Screen Daily här. Danielsson och van Aerterücks confront us with an abundance of information, ideas and connections. Thus creating a film that could serve as a great primer and further debates on the changing power and influence of images down the decades. Roger Ebert är en av de absolut viktigaste filmkritikerna i USA. Alla amerikaner som har en recension på Roger Eberts hemsida är alltid väldigt nervösa inför detta. Han var jättepositiv och där skrev de A searing and shocking examination of popular culture. Just det här med populärkulturen och den typen av inflytande och sätt som den förändrar vår syn på världen och hur vi beter oss. Tycker jag är jättekul att de tar upp här på Roger Eberts kritikersida. Det här är saker som innefattas av A Fantastic Machine. Rolling Stones skrev så här. Hilarious, scary and essential viewing. Kan man få en bättre recension än så? Den är jätteunderhållande, rolig, den är läskig
Och den är absolut någonting vi måste se. Just att den är läskig och underhållande. Det är just Axel och Maximilians förmåga att plocka ut det här mänskliga i de här situationerna som de har valt att ta med i filmen. Senare på den här festivalen så delar man ut ett visst antal priser. De är väldigt, väldigt få. Och det visade sig också att A Fantastic Machine fick The Jury Award i dokumentärfilmsektionen. Och jag ska faktiskt läsa det sista här, kommer bli lite ur motiveringen. Fantastic Machine is an artful, hilarious and terrifying homage to the importance of critical thinking. Som ni märker så har den här filmen redan haft ett genomslag i USA. Den här håller redan på att skapa en debatt och en diskussion utanför Sverige. Jag hoppas ni förstår hur viktig den här filmen är. Och jag ska tacka för mig nu. Och jag ska lämna över scenen till Axel Danielsson. Så hjälp mig nu att ge honom en varm applåd. Välkommen på scenen, Axel.